de turkiska brandflygplanen kommer inte att delta i räddningsarbetet. Varför? Det var ett turkiskt skopande plan som skulle komma upp. De har inte kunnat komma hit på grund av ogynnsamma väderförhållanden. Och nu gör vi bedömningen att vi inte behöver det. Och därför har vi bett dem att det inte kommer, att de kan avbryta den insatsen. Hur ser det ut för räddningsarbetarna från de andra länderna? Ja, och där tittar vi nu på om vi kanske till och med kommer att kunna släppa hem dem tidigare. För att det ser så att säga gynnsamt ut med våra egna resurser och vårt egna arbete. Och då är det bättre att de går hemåt och att vi kanske snarare kan återkomma om vi behöver den strategiska resursen om det går riktigt snett igen. Och grillningsförbudet, hur ser det ut för det? Ja, det är någonting vi kommer att kunna se över under dagen långsiktigt. Vår rekommendation har ju varit att man inte ska grilla över hela landet fram till och med onsdag. Sen får vi se hur det här kommer att hanteras regionalt. Vi är ju ett annat läge och vi är fullt medvetna om att det är många som vill gå ut och sätta igång grillarna. Så det är inte av ovilja, men beakta nu. Börjar det brinna för att man har varit ovarsam där ute så kan det få fortfarande väldigt allvarliga konsekvenser.